Tjena, tjena, Micke är igen. Spelläggare här på köpandel.se för Värmlänningens system. Tänkte ge mig att tanken idag måste V75 på Färjestad. Tycker jag är en ganska trevlig omgång framför oss här. Och jag blir inte förvånad om vi får ganska vettiga pengar här idag. Faktiskt. Och vi börjar förstås i V75-1. Då är det 2140 meter auto och silverdivisionen. Så vi får in hela gänget. Så favorit här är 5 Lozano di Quattro. Och det är ju inte rätt favorit, det kan jag verkligen inte tycka. Gjorde visserligen bra från ett topplöst läge senast. Och det är mycket, mycket bättre förutsättningar nu rent spårmässigt. Men det lär ju bli dödens på två gicken här. Och jag tror inte att Lozano di Quattro klarar av att plocka ner gicken därifrån. Det är näst bästa hästen och de här två höjer sig ju markant. Så visst, det är klart att man kan låsa på dessa två. Men Lozano ska inte vara favorit. Utan det ska två gicken vara. Gicken tycker jag är spikburet i loppet dessutom. Han hade tre raka här då inför senast. Gjorde en bra avslutning då till ett tredje pris. I en mycket, mycket bättre silver än vad det här är. Det står spets och slut egentligen här i programmet. Och jag tänker att med gicken ska man kunna spika. Och ha en bra chans att det här blir rätt så att säga. Det finns en liten risk att ett Canopus NO här håller upp ledningen, men det tror jag inte. Det är inte mitt huvudscenario i alla fall. Om vi ska ha någon skräll här, ja, då är det 4 Senato som är värd att nämna tycker jag. Det är barfota runt om och jänkar nu, så man maxar ju här. Ja, det är ett hopplöst läge där senast då. Nu så är det ju Magnus A. Ljuse, han vinner ju med allt för dagen naturligtvis. Hästen kan öppna riktigt, riktigt bra och det här är väl den som troligtvis spetsar initialt, men man lär ju också släppa till två gicken tänker jag mig. Och med tanke på att 2 och 5 är så pass överlägsna här så tror jag ändå att det skulle kunna lösa sig för Senato att man får luckan och då kommer han gå jättebra på kort speed. Sen är det sällan vi får Magnus A. Ljuse till singelprocent dessutom. 3 HCS Crazy Horse tycker jag var förbättrad senast. Det var lite neråt där tidigare, men nu tycker jag att han verkar vara på väg tillbaka igen. Har ju ingenting med spetstriden att göra och kräver högt tempo, men han är i bra slag för dagen. Och sen är det väl 9 Kinky Boots. Fick ett väldigt tråkigt lopp senast, men höll ändå bra igen får man säga. Och han kommer vinna lopp när som helst. Det är tempot i loppet. Vill Tobias Gustafsson trycka upp tempot mot Adielsson eller vill han hålla det nere? Håller han det nere då blir det jättesvårt för Kinky Boots. Blir det bra tryck, ja då ökar chanserna naturligtvis. Men utgångspunkten är att 2 gicken spetsar hem det här. Annars är 2-5 ett väldigt stabilt lås. Och man tråkigt i inledningen. V75-2, då är det 2640 meter volt och ett klass 2-försök. Favorit och omgångens största är 7 Star och Raymond. Ja, alltså, han kan absolut vinna det här, men det är inte en stark favorit. Det är ett fint läge här med springspår naturligtvis, och han vann senast då. Han var ju bara bäst senast. Men jag är lite oroad över startmomentet. Han har inte gjort jättemånga starter i volt, det är lågklass. En omstart här och då är risken för förlust överhängande. Jag tycker inte att det är klart, måste man spika i det här loppet så kanske det är Star Raymond man ändå ska gå på, men jag tänker inte spela så i alla fall. Andra handaren 11 Nero Schermer, hade 2 raka där inför senast då. Hade svårt att ta någonting sist då. Och det kan ju förstås bli struligt igen. Är ändå en av de bättre i fältet och väl att dricka vid gardering. Men jag tycker att 15% är lite i överkant. Jag ser det här som ett av omgångens mer troliga skrällopp får man ändå säga. Och då ska vi nämna ett par stycken. Vi ska nämna 1 Smile and Wave NO som vi vann senast lätt i dödens då. Skulle jag absolut kunna hålla upp ledningen då tror jag att man kör där. Och då kommer man att hålla länge kanske hela vägen och 6% är alldeles för lite. 2 Nowhere Fast tycker jag också ska nämnas, vann ju senast. Övertog då efter en bit och höll sig enkelt undan. Det är klart att det är bättre hästar emot nu, men det är en duktig kusk och han brukar få till bra styrningar på just Färjestad. 5 Emoti har ju ett svårt läge där, 5:e spåret i volten är ju ingen höjdare naturligtvis. Kommer med 2 raka hit då, men övertygande senast vid en seger i spets.
Om det inte kör ihop sig med tanke på läget är, så är det definitivt att räkna med. Och sen ska vi nämna Goops styrning här, 12 Time Catcher. Det är visserligen två raka galopper där, men gjorde en väldigt stabil upphämtning senast, efter senaste galoppen då. Det är klart att det är tuffare gäng nu, men jag tycker att det var positiv avslutning senast som sagt. Men är ju lite utlämnat härifrån, men till 2% så ber jag inte jättemycket. Så jag tänker spela för skräll här. Jag tycker det ser ut att det finns ganska goda möjligheter till att vi får en singelprocentare här faktiskt. V75-3, då är det 2040 meter auto och kallblod, unionskampen. Och det här är väl godbiten den här lördagen får man ändå säga. Klar favorit är 9 Brenneborken. Det har ju trendat kraftigt neråt på sträckan här nu. Jag tycker fortfarande att det är för mycket spel. Ja, han kommer med 14 raka. Och det inger naturligtvis respekt. Tjomsland är väl kanske den bästa kallblodstränaren vi har. Och hästen verkar ju bara vinna, vinna, vinna. Men nu är det äldre eliten den här gången. Det är bakspår. Man får göra jobbet själv. Jag har svårt att tro att man bara blir släppt gratis till ledningen. Då har ju de andra gett upp på förhand. Jag kan inte med och spika den här procenten. Även om segerchansen är god och det kan vara så att han är bästa hästen. Jag vill se att han kliver runt det gänget först innan jag köper honom fullt ut trots sina 14 raka. Andra handare, ja, det är jämnt spelat. Vi börjar på ett månlycka och ändå. Ja, här har vi ett överspel. Visst, det är första barfota på drygt 2 år. Det är klart att det är spännande. Men innerspåret är lurigt på Färjestad. Jag är inte övertygad om att månlycka klarar av att hålla upp spets härifrån. Och då kan det fort bli en fälla. Han kommer 3 raka. Det är bra form. Men 18% är för mycket med tanke på läget. 7 Tangenborg är mitt första streck här. Det är 5 raka inför senast då. Fick en lite dryg resa fram till ledningen då. Och sen blev det en del press i loppet och då gick det inte riktigt hela vägen helt enkelt. Jag tror att Tangenborg är den som kommer till spets här och då är han hästen att slå. Och ja, det blir en fin duell. Det tror jag verkligen. Om vi ska ha skräll här. Det skrällde i fjol, då var det Stubnefyr som vann och Stubnefyr är aktuell även den här gången tycker jag. Kom ju här med 2 raka och är ju konsekvent underskattad i de här sammanhangen. Han ska med på som kanske tredje, fjärde häst någonstans där. Ungefär detsamma gäller för 3 Balder Odin som ju vann senast och slog just då Tangenborg senast. Då blev väldigt fördelaktigt kört den gången då. Och måste ju få en liknande löpning igen. Men på kort speed så är Balder Odin inte alls ofarlig. Övriga tror jag inte har med detta att göra. Så ja, ett intressant lopp där Brenneborken. Vi får se. Nu får vi se hur bra han är. Ja, så enkelt är det. Men Tangenborg i spets blir inte enkel. Det är 75-4, då är det 3040 meter volt och ett stegerlopp här då. Då ska vi se så vi får in hela gänget. Så där. Favorit är 13 Jalapeno K. Det har jag lite svårt att köpa. Hästen är jättebra. Vann ju senast, det är springspår här på tillägg med voltexperten Adjesson. Så att det är bästa hästen i grunden, det tror jag nog. Men det kan bli väldigt långt fram här och sen så har inte hästen startat sedan sista juli. Jag är inte övertygad om att formen sitter där och ja, segern som togs senast, det var med liknande förutsättningar förutom att det var enklare hästar emot. Det är bättre gäng den här gången. Jalapeno K kan absolut vinna men det här är ju ingenting som jag vill gå på i alla fall. Min idé och spikförslag är ju 6 Smileys här. Som jag hade 2 raka inför senast orkar inte riktigt avgöra ifrån dödens då. Det är rätt kusk den här gången. Jag tror faktiskt att Smiley skulle kunna leta sig till ledningen. För omväxlingens skull. Och då är det definitivt hästen att slå. Och jag tror då att han leder hela vägen om han kommer dit. Jag tycker det ser bra ut för Smiley verkligen. Tredje handen är Humanity Pellini. Tycker jag också räknas här. Om Smiley skulle öppna sämre eller av någon anledning göra bort sig, då är det Humanity Pellini som tar ledningen och då är han hästen att slå istället. Satt ju fast med rubbet senast och satt fast 3 gånger i rad nu. Så att jag tror inte man släpper spetsar om man kommer iväg bra heller, utan nu vill man nog ge hästen chansen den här gången. Och Humanity Pellini ska sträckas tidigt.
Om vi ska jobba skräll här. Jag tror det blir lite svårt, men det finns ett par intressanta. Vi ska nämna Goops nummer 2, In Love de Chacol. Visserligen till raka galopper här. Men jag tror att han har vunnit senast om han inte hade galopperat då. Här har man inte fått ut max, och jag tror att den här kan vara riktigt, riktigt bra. Felfri blir jag inte ett dugg förvånad om han faktiskt vinner loppet. 10, Money Smile, brukar alltid göra det vettigt. Vann senast till exempel då, och gjorde enkelt ifrån kön då. Och det såg, trots att det inte såg ut som att det skulle gå att nå fram, det var en bra insats. Sen är ju fjärde spåret på tillägg naturligtvis lite lurigt, men får Lindroth till det härifrån så kan det absolut gå. Hästen är det bra nog för att vinna här. 11, Gilmore Trot, väldigt positiv avslutning deras senaste och bra form på stallet. Och sen 12, Ready to Roll, som kommer med två raka, även om det var maxklaff där då senast. Men den här brukar göra bra lopp på just Färjestad. Sitter också på ett springsport. Det skulle kunna hända att man kommer bra på det direkt här. Och den är ju väldigt intressant i så fall. Så det här är ett dyrt lopp i mina ögon. Om man inte spikar 6 smileys, då ska man sträcka åtminstone 5-6 hästar för att känna sig någorlunda säker. V75-5, då är det 1640 meter, autoåker klass 1 försök. Favorit är 1, Jonglör. Nej, det kan jag inte köpa. Vann ju visserligen senast, tog en enkel seger via spåren då. Kan öppna okej, men jag är inne på att man inte är nog snabb på svåra spetsar. Och då blir det fort chansartat. Jag vill inte gå på Jonglör här. Min idé och spikförslag är andra handen av 4, Ready Star, för den här är riktigt snabb ut. Vann senast, enkel spets och slut upp. Det var lite enklare gäng, men han såg också väldigt, väldigt bra ut. Och det här är i toppform. Den som har presterat bäst tidsmässigt på distansen, jag har beställt spets och slut på Mats E. Ljuse och Ready Star. 7, Going Cash, är bra. Han gjorde vad han kunde från kön senast. Men det gick ju inte att ta någonting. Säkert ännu lite bättre med det loppet i kroppen, skulle jag kunna tänka mig. Öppnar ju okej, men inte en av de snabbaste. Man får nog försöka ramla ner i banan här och hoppas att Jonglör klarar av att hålla upp och att det blir lite tempo initialt. Hästen är bra, men det måste till lite klaff. Jag kan tycka att 18% är lite i överkant trots allt. Om vi ska ha någon skräll, ja men 2, Mozart BR är ju värd att nämna i så fall. Gick ut i norska derbyt senast, det blev väl inget särskilt, utan gled bara med. Det här är ju ett enklare gäng än det får man ändå säga. Sen är det Jänkavang, och det är lite fler utrustningsändringar här som är klart spännande till 2%. 5, Victory Poseidon, har ett jättefint läge här. Fick ju dra tåget i tredje senast och höll bra. Måste dock bättra sig en del tidsmässigt här. Men läget och hemmaplan för Goop är ändå värt att hålla lite koll på, tycker jag. Det är väl de i första hand, men 4 Ready Star, solklart första streck och mitt spikbud i loppet. V75-6, då är det 2040 meter volt och diamantstoet. Och här ska vi ha med hela 15 stycken. Sådär, favorit här är 7 Santis Ibiza. Och det syns ju lite här att det här inte är ett starkt favoritskap. 23% och favorit, då vet man att det är ganska utspritt på sträcken. Det här är ju omgångens riktiga, riktiga skrälllopp. Här kan det bli vad 17 som helst. Men vi ska börja med favoriten. Det är ett fint läge här med springspår naturligtvis. Har ju inte vunnit än i år. Det tycker jag är lite enerverande ändå. Tuffade mest på senast bakom hästen. Jag tyckte inte att det stack ut på något sätt. Sen är det ett kusk plus, men Santis Ibiza är en av flera bara. Kan absolut vinna, men ingenting jag vill gå på. 12, Mia Morbros. Har ju farten för att hinna fram här naturligtvis då. Nu var det galopp där direkt senast. Det var lite oväntat. Tycker inte den här hästen normalt sett är osäker. Men det var den galoppen och sen ytterligare en på de 5 senaste. Gör ju sällan ett dåligt lopp då. Men det måste stämma lite också. Så att galoppen senast är ju ändå lite... Man blir lite brydd i alla fall kring vad är status för dagen. I normal författning absolut ett segerbud. 2, Global Eye Catcher.
Också betrodde vann senast, men även här är det en hel del galopper. Tre stycken på de fem senaste. Spets och slut senast på ett ganska enkelt sätt. Skulle eventuellt kunna leta sig till ledningen även den här gången. Då är hon definitivt att räkna med. Men ja, det finns osäkerhetsfaktorer här. Hon är bra nog för att vinna, men det var det här med ofelfritt också. Fyra, Kalina de Luca. Är ju väldigt, väldigt svår att räkna på här. Spåret är svårt. Man har gjort okej i Sverige i tidigare starter. Inte startat på 3 månader. Ja, vi kan slå en tärning. Det är jättesvårt att veta. 14% är för mycket med, när det är så okänt vart hästen står för dagen. Men jag avfärdar inte ljuset. Det är väl mer det i så fall. Men en mittfältare här, om man ska ha någonstans 6-7 hästar, så kan Karina få komma med också. Vi ska förstås spela för skräll här. Det tycker jag är ganska tydligt. Och vi ska nämna ett Borups Valmo. Det här är mitt första streck i loppet. Jag är väldigt spänd på vad hon kan hitta på här. Det är ett fint läge här i volten. Det blev inte ett rätt senast, utan det blev bara en vilsam löpning. Nu ligger på Mahoney. Så här ska jag säga. Han är optimist i alla fall här. Han är riktigt uppåt på hästen för dagen. Jag tror att hon har chans att hålla upp ledningen, och då lär man köra där. Och då ska de andra vara bra om de ska plocka ner henne. Och 4% skulle ju smaka väldigt, väldigt bra här naturligtvis. 6, Morna Moonlight har ett fint läge här med springspår. Sen var hon kanske inte på topp senast. Hon fick slita en del för att hålla ryggledaren senast. Ledningen och få fuska bort en bit, så kan det bära hela vägen. Men det är det som ska till också för att det ska funka. Jag gillar och har jagat 14 Nykora ett tag här. Har ju också farten för att hinna fram naturligtvis. Avslutat bra igen senast. Måste få ett passande lopp. Gärna i ryggen på Miamor Bros när den här ger sig iväg på slutrundan så att säga. Och 1% är för lite även om hästen inte vinner ihjäl sig. Sen 15 Star Riley. Även här finns det tillräckligt med fart för att hinna fram. Senast så spetsade hästen. Men fick ge sig mot en undantagshäst. Jag tycker det här ser betydligt mycket enklare ut. Och 8% är lite i underkant. Faktiskt vill jag ändå påstå. Öppen historia här i dagens dubbelhet. Men Borups Valmo. Jag tror väldigt mycket på den i den här starten. Och jag rekommenderar verkligen så många man har råd med. Helst hela högen. Så avslutningen då, V75-7, då är det 1640 meter auto och bronsdivisionen skulle jag säga. Favorit är 3-16. Ja, det köper jag väl kanske inte riktigt. Här kommer det ju gå undan. Vi har jättemånga startsnabba hästar här och första 500 kommer gå riktigt, riktigt fort om det blir som jag tror. 16. Körde ju galopp senast i derbyt då. Är en av dem som skulle kunna spetsa, men det är inte på något sätt givet. Jag tror det kan kosta ganska mycket. Kan absolut vinna, men jag tycker inte att det är en stark favorit. Jag tror som sagt att det kan bli jobbigt kört. Min idé är ändå 6 kemi här. Trendar ju neråt på sträckan. Det är kanske ett spår för långt ut. 5:e spåret hade varit väldigt, väldigt mycket bättre. Hästen kommer 4 raka, väldigt bra i segern senast. Kan också öppna bra, men är inte lika snabb som de invändigt. Min förhoppning här är att Goop hittar position och låter de andra köra färdigt och att han sen tar en dödens med kemi. Han är absolut bra nog för att vinna därifrån. Och ja, spelet verkar flytta sig från kemi, så kanske får vi kemi till 15%. Då kan jag tycka att det kan vara värt en chansspik faktiskt, beroende på det löpscenario jag ser framför mig. Men man ska vara medveten om att om någon avgör spetstiden snabbt, då blir det väldigt svårt för kemi istället. Så det är ett ställningstagande man får göra i så fall. Sen är det 4 Bix to Be, också betrodd. Vann senast enkelspets och slut och ett enklare gäng. En av dem som kan nå ledningen räknas i så fall. Ett stabilt garderingsstreck här. Och egentligen detsamma gäller med ett The Way I Talk Ås. Som vann senast, led enkelt runt om då, kan öppna bra. Också en faktor i spetsstriden. Så att, ja, vi får se här vem som faktiskt tar ledningen. Jag tycker det är en öppen historia. Om vi ska ha skräll här, det skulle ju kunna skrälla med tanke på att det borde bli bra fart.
Och då är det två hästar, tre till och med, som sticker ut. Det är åtta Diaper som vann senast. Sen är ju spår åtta på kort distans jättetråkigt naturligtvis. Men han var väldigt bra senast och hittar man en vettig position så kommer han gå riktigt fort till slut även den här gången. Och han är underskattad här, det tycker jag verkligen. 12 Swish the Cash var så där riktigt bra igen senast när han vann. Fin form där. Det är klart att spår 12 det är normalt sett hopplöst. Men som sagt, blir det bra fart då kommer Swish the Cash att fälla många även den här gången, kanske alla. Det finns också mycket att hämta i 7 Melby Yale. Han gjorde vad han kunde senast. Sen är det tråkiga förutsättningar igen förstås. Men hästen är bra nog för att vinna om det stämmer lite. Men han är ju inte tidigare än, vad blir det? Sjätte, sjunde streck liksom. Någonstans där. Ja, en öppen avslutning. 6 kemi är min grundtanke. På att gå ta det lite taktiskt piano här så att säga. Och löser det till slut. Så, och gillar ni mer tankar så kan ni rygga mig på köpandel.se och det kommer en länk i kommentarerna på den här videon som vanligt naturligtvis. Ha det bra så hörs vi igen till nästa jackpot tänker jag mig att det blir. Hej då!